I syfte att uppfylla alla behov erbjuder nya Renault Clio ett brett urval bensinmotorer. Denna effektiva och ekonomiska fyrcylindriga TCE-motor med en cylindervolym på 1332 kubik är utrustad med turbo. Motorn har en effekt på 96 kW och 240 Nm vridmoment från 1600 varv per minut och är utrustad med en sjuväxlad manuell växellåda, men funktionen är som en automatväxellåda med dual clutch transmission eller så kallad DCT-växellåda. Detta innebär att din nya Renault Clio erhåller en fantastisk prestanda. Den är utrustad med den senaste tekniken i syfte att sänka dess bränsleförbrukning och avgasutsläpp maximalt. Dess styrsystem med variabla kamaxlar gör det exempelvis möjligt att sänka bränsleförbrukningen samtidigt som prestandan ökar. Denna lätta motor är tillverkad av aluminium och ett antal av dess delar baseras på högkvalitativa material som grafit och kol i syfte att öka uthålligheten och minska friktionen. Bilens teknik tillhör den allra senaste och eftersom jakten på att sänka bränsleförbrukningen är ett kontinuerligt mål har bilen även utrustats med ett stopp- och startsystem. När du stannar vid ett trafikljus eller i trafikstockningar försätts motorn i vänteläge så fort som bromspedalen trycks ner. Bilen kommer inte längre att släppa ut några avgaser och du själv kan avnjuta tystnaden i kupén. Bilen återstartar motorn så fort som bromspedalen släpps upp. Till denna teknologi tillkommer även ett system för energiåtervinning vid bromsning. Generatorn kopplas in vid bromsning och lagrar denna energi i form av elektrisk spänning till batteriet. Detta håller batteriet laddat utan att motorn används. Detta system är kopplat till stopp och start för att starta om motorn lättare. Slutligen är motorn utrustad med en katalysator med syfte att minska utsläppet av koloxid och kolväten via avgaserna.